Extra varmt välkommen är du idag hit till det här avsnittet som är av en lite speciell karaktär. Det är nämligen så att det här är ett avsnitt som ni har önskat och som jag utifrån det har skapat. Det är ett avsnitt som handlar om barverktyg. I teorin skulle det kunna bli hur stort som helst. Jag skulle kunna fylla hela köksön här med olika typer av barverktyg. Men istället har jag valt att destillera ner det till de tio mest användbara verktygen som du bör ha i din hemmabar. Som du vill ha i din hemmabar. För det vet vi ju sen tidigare i videos att du har redan en massa verktyg som du kan använda. Men har du kommit till en nivå där du vill börja investera lite pengar i det här. Då är det här någonstans jag tycker att du ska börja. Om du är av annan åsikt, tycker att det finns verktyg som jag missat eller som man kanske bör investera i eh, parallellt med detta, kommentera gärna här under. Dina kommentarer och åsikter är väldigt inspirerande och uppskattade. Men nu i alla fall så ska vi ge oss på det första verktyget som ju är det mest användbara. Det som jag tycker att alla borde se över och införskaffa tidigt i sitt hemmabartenderi. Jag pratar om det som vi kallar för Jigger. Mätdon, mätglas, vad det nu vi kallar det. Det är alltså ett verktyg där du mäter upp dina ingredienser som du har i dina drinkar. För det vill du göra. Du vill ha koll på proportioner, du vill ha koll på dina recept, så att du sätter dem så att du har liksom... ...ett konsekvent sätt att blanda dina cocktails på över tid. Liksom. Så att... ...det, det viktiga är att du, att, du, att du har koll på hur mycket du vill hälla av varje ingrediens. Till exempel i en gin och tonic, vilket är en väldigt enkel drink att lyckas med med En drink som jag tror att många känner till utan att egentligen ha sett sig själv kanske som en bartender Även där vill du liksom gå på och mäta upp dina ingredienser. Du vill inte hälla på frihand För till och med för en bartender med många års erfarenhet så är det svårt att veta om man har hällt 4 eller 7 centiliter. Men smakmässigt så blir det en jäkla skillnad! Och inte minst då när man kommer till citrusjuicen, till exempel. Liksom har du en centiliter för mycket av citronjuicen? Det blir syrligt, alltså. Det blir, det blir inte alls samma balans i drinken. Så du vill vara säker på vad, hur mycket du häller av varje ingrediens. Därför är då en Jigge det första du införskaffar till din hemmabar. Vidare därifrån så tycker jag att du ska se över och kanske skaffa dig en juicepress, tror jag faktiskt är verktyg nummer två. En så kallad ”mexican elbow” ser ut så här. Där du så att säga placerar din citrusfrukt upp och ner i den här koppen som kommer med här. Den, liksom, här har vi även en inbyggd sil då, som silar ut citrusjusen ner i det första verktyget som jag visade, din jigger. För du vill måtta upp ingredienserna som tidigare nämnt. Sen då går du ner och så pressar du juicen ner i din jigger. Och där har du färskpressad citrusjuice, vilket är en av hörnstenarna i dina hemmakocktails. Du vill inte jobba med någonting annat än färskpressade juicer, så enkelt är det med det. Vidare därifrån så tycker jag att man ska se över kanske att skaffa sig en barsked. Därför att det här är en, en, ett verktyg som funkar väldigt bra i till exempel byggda drinkar. Du vill röra om lite grann för att vara säker på att ingredienserna har liksom gått runt i glaset. Du vill kanske ha den i när du släpper ner isbitar så att det inte skvätter och liksom slår ut kolsyra och såna här saker. Du kan använda den hela skeden, alltså själva kupan här, vilket är lite mindre än en halv centiliter när du måttar upp kanske till exempel sockerlag eller bitters. I din Old Fashion eller vad det nu skulle kunna vara. Väldigt användbar. Dessutom är skeden är skruvad på det här viset. Vilket gör det väldigt bekvämt när du rör drinkar. Du kan nästan få liksom, isen att dansa i glaset på det här sättet. Eftersom att eh, skeden ju går mellan dina fingrar i en, liksom, en ganska härlig rörelse så här. Från ett tidigare avsnitt så visar jag att man kan använda en kaffe sked Och den är ju platt och då får du inte det där flowet som du vill ha. Så det är också väldigt användbart, så enkelt är det med det. Och du kan också hälla kolsyrad dryck på skedens kanter så att den liksom går ner i glaset. Utan att du slår ur kolsyra, det ser väldigt elegant ut samtidigt. Nu då så tycker jag även att du kan gå på med en ishacka kanske, också är någonting som jag tycker att du ska investera i tidigt. Och... Eh, funkar med brödkniv också för den delen, men du vill ju ta det här hela vägen, det är därför du kollar åt hållet, så som en ishacka till exempel. Jag har en 3 jag tycker det ger väldigt bra precision när du går på och hackar på isen. Du slinter inte lika lätt som om du bara är en pigg. Så det tycker jag att man ska se över, och det här är en jäkligt robust pjäs som ju håller i en evighet. Och sätt gärna en liten sån här... Ja, alltså en kork uppe på så att du inte sticker när du är nere i besticklådan och gräver och sådär. Och det här är ju användbart, jag menar all, alla typer av dinkar oavsett om du bygger den eller vad du nu väljer att göra, kräver ju riktigt bra kräver ju riktigt bra is. Så att, eh, du vill kunna bearbeta isen på ett värdigt sätt och det gör du med en ishacka. Nu då kommer vi till verktygen som jag vet att många tänker på i första hand. Men som jag själv de liksom senaste dagarna här har funderat på och liksom successivt flyttat ner på listan över saker som du måste eller snarare behöver och vill ha i din hemmabar. Nämligen shaken. Det är någonting som ni ser mig använda väldigt mycket och jag vill poängtera det att egentligen alla drinkar, givet att du liksom jobbar med rätt temperaturer, går att bygga i, i glaset rätt upp och ner. Men, du vill kunna använda en shaker för att slå in luft i drinken. Bygga en textur, blanda ingredienserna. Det är så man jobbar med en sån här. Det här jag jobbar ofta med en tvådelad shaker. Du slår ihop den så här och sen så skakar du drinken i en, i, ett, i en rullande rörelse nästan. För då rullar du isen i shaken. istället för att slå den bara fram och tillbaka så slår du sönder allting. Du vill rulla den lite för att kontrollera urvattningen i drinken då. Och, eh, ja... Det är inte konstigare än så, ett klassiskt tips är att man ser till att den här så att säga, öppningen är bort från gästerna mot dig själv. För att om shaken då öppnar sig, vilket den kan göra ibland, då får du vätskan på dig och inte gästen. Det är alltid liksom att föredra, så är det. Sen så är det ju så här va, att en shaker kan ju se ut så här också. Klassiskt tredelad, en av de mest klassiska cocktail-ikonerna också. Om man ser till utseendet, det här känns igen liksom i barsammanhang, så är det. Då har du ett litet lock som hör till den mellersta delen, vilket är en inbyggd sil till den här shaker-delen då. Och sen så har du shaker såklart, där du häller ingredienserna i. Den här typen av shaker tenderar att vara lite mindre, rymmer inte lika många drinkar och kräver liksom lite mera... En, en finare skakteknik på något sätt. Det finns folk som är väldigt duktiga på det, jag är det inte, för jag har aldrig arbetat med en sån här egentligen. Jag tycker inte att de är så smidiga. Just för att den här korken tenderar att fastna på toppen och ja... Liksom, nej, det, det känns inte alls lika lätt att jobba med en sån här som jag tycker att det är med en tvådelad. Så att jag, jag väljer alltid det här, men det är en smaksak hur som helst. Så shaker alltså, hyfsat långt ner på listan. Men när du har köpt en shaker så tycker jag att du ska se över och kanske kolla på ett rörglas också. Du kan röra drinkar i shaken till exempel Dry Martini kan du absolut slå upp i den stora delen här. Röra den med is och sila upp den i ditt, i så att säga, martini -glas. Men, återigen. Du vill ta det här hela vägen, och det är därför du införskaffar ett rörglas. Ett robust glas med en liten hällpip här som gör det lite lättare när du vill hälla upp din drink i glaset. Och det ser ju så vansinnigt snyggt ut! Det här måste ju vara det snyggaste barverktyget. Jag tror aldrig att jag kommer ta tillbaka det, det här är läckert. Ett sånt här vill du ha! Och det här vill du nästan ha framme i köket liksom, så att köp ett som är lite extra snyggt. Det finns ganska enkla modeller också som är lite mer plain, det kanske kan vara för vissa att föredra. Jag tycker att det ser lite läckert ut med de här liksom snitten som är i rörglaset här. Så, rörglas alltså. Någonting som man i regel använder när man rör drinkar med klara ingredienser, ofta spritiga drinkar och såna här saker. Då rör man ofta, för du vill inte slå in luft och göra det här grumligt. Du vill snarare liksom slipa till den här dolda diamanten som en Manhattan som går in över is och rörs ju faktiskt är. Medan då en shake är mer till för grumliga ingredienser, juicer och så vidare, som du slår in luft och textur i. Så att där skiljer de sig åt lite. Funktionen är dock ändå densamma. Du vill kyla dina ingredienser och du vill vattna ur drinken och på så sätt bygga balans. Så är det. Men för att du på något sätt ska kunna jobba lättvindigt med de här grejerna så behöver du också införskaffa ganska samtidigt, skulle jag säga, som de här. En eh, Strainer. En cocktailsil ser ut på det här viset. Kommer i olika modeller, men det här är väl den mest liksom universella. Där du lägger den på toppen av ditt rörglas, när du silar upp så att inte isen följer med ut. Du lägger den också på toppen av din shaker. Funkar lika bra, den, den blir väldigt universell på sånt sätt. Det finns eh, Strainers som är avsedda för just rörglas eh, och för shakers och så här. Det finns specialverktyg för allt såklart. Men eh, du ska skaffa en som du kan använda liksom, till mycket, för det är då den faktiskt blir använd, eller hur? Och eh, ja, vill du få till den här extra liksom, skärpan på det du gör... ...då tycker jag dessutom att du ska se över och skaffa en T-sil. I det här fallet då en Fine Strainer som är avsatt för det här med cocktailtillverkning, och cocktailblandning så att säga. Den har en lite djupare kasse här, om man ska kalla den så. Dessutom ganska fin finmaskig, så att du kan fördela skummet riktigt snyggt på en Whiskey Sour. Du får bort isfragnen, du får bort fruktkött, alltså. Det här är att verkligen tänka på detaljer. Och det är någonting som kommer uppskattas av dig själv, men också av dina gäster. Så är det. Och sist men inte minst då. Tycker jag att du ska införskaffa någonting som jag gillar att kalla för igen. Jag vet att ni poängterar att jag ska kalla det för skalare och allt vad det kan vara. Men jag kallar det för igen, därför att, så att säga, skalet du vrider över drinken kallas säst. Och ja, jag tycker det känns rimligast att kalla den för just det. Hur som helst, det här är användbart när du vill liksom åt citrusskal av olika slag som du vrider över din cocktail. Det är en väldigt fin liksom kniv här vilket så att säga river av det yttersta liksom delen av skalet. Du får inte med så mycket liksom vitt det som sitter innanför som är väldigt bäst Utan du får verkligen det fräscha som innehåller mest oljor. Det är väldigt praktiskt och... Ja, det är också en sån där, ett sånt där verktyg som gör den där lilla skillnaden. Och nu slår det med här också, vi har faktiskt ett verktyg kvar här och det är väl... Det är definitivt det sista du införskaffar av alla de här tio verktygen vi går igenom idag. Det är en sån här droppflaska. Dashbot kommer det också i olika former och har olika funktioner egentligen. Den som jag har här, den släpper ut en droppe i taget av ingredienser som är väldigt liksom, starka i smaken. Vi tänker absint, vi tänker tabasco kanske. Eh, man kan tänka sig också angostura bitter, vilket jag har i den här. Där du, bara, där du vill kontrollera varje droppe just för att smaken är så intensiv. Så att, eh, ja men det här är någonting som inte bara ser väldigt snyggt ut, det ser lite proffsigt ut också, lite kul att jobba med. Men framförallt hjälper det att kontrollera den typen av ingredienser som annars kan verkligen förstöra din drink. Då kvarstår egentligen en fråga här och det är, vart får man tag på de här grejerna och ungefär hur liksom land, vad landar det här kittet på i pris? Först och främst tycker jag att du ska vända dig till ett företag som heter Barkonsult. Du finner på barkonsult.se och jag kan förtydliga här, det här är inget sponsrat inlägg någonstans. Jag är bara mån om att ni kommer i kontakt med en seriös distributör av de här verktygen, vilket jag vet att Barkonsult är. Jag själv har själv handlat där i över tio års tid. Jag vet också att de har ett fantastiskt bra utbud och att du kommer kunna finna alla de här verktygen där. Och jag såg häromdagen att de har 20% rabatt på sin hemsida. När jag då satte ihop det här kittet, som ju landar på lite drygt 1700 spänn. Vilket jag tycker är överkomligt, för det är liksom... Det är barverktyg av absolut högsta kvalitet som kommer hjälpa dig att egentligen kunna blanda vilken drink du vill där hemma. Och jag menar, tveka inte att höra av dig vidare till mig heller. Du finner mig i sociala kanaler, Instagram till exempel, David Kringlund. Tagga mig gärna där också om du köper de här bar barverktygen. Jag vill nämligen följa din resa. Jag vill se hur du, så att säga, eh, tar dig framåt med hjälp av de här barverktygen. Det tycker jag är kul. Eh, om inte annat så tycker jag att du ska passa på och prenumerera på den här kanalen. Eller ge en tumme upp om du tyckte att det var ett bra avsnitt. För jag hoppas att vi ska ses igen i vidare avsnitt. Och tills dess så önskar jag dig framförallt allting gott.